Tack för ordet och tack Christer, det blev en bra övergång där tycker jag, för jag tänker förtydliga lite grann det förslag som jag la i kommunstyrelsen. Det är ju en policy för ekonomistyrning vi ska ta. Men jag tycker med den här skarpa skrivningen som är kursiv dessutom i texten, så tenderar den här inriktningen att bli att det är ekonomin som är målet. Men alltså jag faktiskt tycker att ekonomin ska vara och är ett medel för att uppnå våra mål. Kommunen finns ju till för att vi ska ge god service och trygghet åt våra invånare. Och det är ju någonting som alla kommuninvånare tjänar på. Därför så tycker jag att det blir en slagsida åt sifferekonomin att påstå att de ekonomiska målen är överordnade verksamhetsmålen. Vi har ju till exempel en lagstiftning som är tvingande. Vi har socialtjänstlag, hälso- och sjukvårdslag, skollag. Om ett barn behöver omhändertas så kan inte kommunen hänvisa till att tyvärr, vi har inga pengar till det. Jag tror inte heller att rektor kan svara om en elev i skolan behöver särskilt stöd. Att nej, tyvärr, ekonomin räcker inte till det. Så därför tycker jag det är väldigt fel att beskriva det. Att det är ekonomin som är vårt mål. När vi har så många andra fina mål. Vi har en vision. Och vi har många bra verksamhetsmål i kommunen. Det står också på väldigt många ställen i den här styrprinciperna. Att man självklart ska ta hänsyn till de finansiella målen. Att man ska hålla sig inom budgetramarna. Och det står väldigt precis att det är kommunchefen som ska medla kommunstyrelsen. Kommunstyrelsen ska vidta åtgärder och om de inte är tillräckliga, precis som Christer läste upp, så måste man komma hit till fullmäktige med förslag på hur det här underskottet ska tas om hand. Så därför tycker jag att det skulle göra de här styrprinciperna så mycket bättre att ta bort påståendet att ekonomin är överordnat. Och istället formulera det som att det ska finnas en balans mellan ekonomi, kvalitet och behov. Så det är mitt förslag. Ja, Kenneth Marx, Moderaterna. Och Åsa Mukhopadhyay, Moderaterna. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Ja, vi har hjälpt att detta ärendet fram och tillbaka lite grann. Ekonomistyrprinciperna innehåller ju ekonomiska mål, hantering av över- och underskott, uppföljningar, hur gör vi det? Där har vi ändrat lite också. Vi har gått från månadsuppföljning till förstärkt månadsuppföljning som kommer lite mer sällan. Och sen verksamhetsplanen tas i november. Men Helene, det står ju också kommunallagen att vi ska ha god ekonomisk hushållning, så det är ju det de ekonomiska målen gäller. Sen är vi inte överens om tidpunkten och det förs argument från båda sidor då. Och ett argument som Bengt tog upp var ju det att Härjung har ju faktiskt anpassat sin budgetprocess efter Vårgårda. Så det känns ju lite dumt att vi ändrar efter att de anpassar sig till oss då. Men det är ju inte det tyngsta argumentet då. Utan det för vår del då är ju att förvaltningen ska få tid på sig att arbeta genom budgeten. Och Christer tar upp då att de här budgetavvikelserna kan man förhindra då med den extra information man har när man börjar processen i augusti. Men augusti 2015 så var inte de här budgetavvikelserna kända för oss, så att vi har ju ändå hamnat i detta läge som vi gör nu med budgetavvikelser och som ska hanteras på ett eller annat sätt då. Och ökade placeringar inom socialtjänsten och ökade hemtjänsttimmar blir ju först kända och senare under hösten, så att vi har ändå inte kunnat hantera det, så att jag tillstyrker kommunstyrelsens förslag i sin helhet.
Helene Persgren har begärt en replik för, men du är efter henne. Tack. Sen är Rosa Mukupagai på talarlistan efter det. Jag vill bara, eftersom du nämnde Kenneth, säga att jag har inte föreslagit att vi ska ta bort skrivningarna om god ekonomisk hushållning. Absolut inte. Men för mig innebär god ekonomisk hushållning att man ser på ett vidare perspektiv. Att man ser till ekonomisk hållbarhet, att man ser till social hållbarhet, att man ser till ekologisk hållbarhet. Det är god ekonomisk hushållning. Christer Forsmark, replik. Herr ordförande, jag måste kommentera, för det är en lögn om hemtjänsttimmar och att vi inte kände till det. Under 4 år så har ni budgeterat betydligt mindre timmar än vad verksamheten har visat. Det har vi vetat om hur länge som helst. Först detta året, för ni la ett tilläggsanslag förra året för att kunna täcka det. Och hade ni så att stå inte här och inocera att ni inte kände till det. För då vet jag inte vad vi ska hitta på här, för då är det. Och så detta med helgungarna. Jag köper inte det alls, att de har anpassat sig att bara för att vi ska ha samverkan. Ja, nej. Då har Kenneth Max begärt en replik här. Vi får Åsa vänta lite. Ja, det är riktigt att vi har tilläggsanslag för att fylla upp till den nivån som har prognostiserat då på hemtjänst. Sen det här som har föranlett ett underskott, det är sånt som har kommit till under hösten 2015, den ökningen. Jag anser att det är så. Jag vill börja med att tillstyrka kommunstyrelsens förslag till beslut. Vad det gäller de ekonomiska målen så är den ekonomi vi har, Helene, det är de yttersta ramarna som vi har att hålla oss till. Och vi måste ju förse en verksamhet som håller sig inom de ramarna, annars är vi utanför all sans och förnuft. Och det är självklart så, jag blir lite provocerad när du säger att vi inte ska uppfylla lagkrav i verksamheten. Det är vi ålagda att göra, och det måste vi göra. Vi har mycket verksamhet som går utöver lagkrav. Där vi måste tänka till när vi är i svåra budgetsituationer. Och Christer, jag tycker det är självklart att vi låter förvaltningen, när vi har ett budgetunderskott, att bereda och ge förslag på besparingar. Det tycker jag är högst ansvarsfullt av oss politiker. Att invänta vad förvaltningen har att säga, de som arbetar i vår organisation. De borde ju veta bäst. Och sen till 20 så sist är det vi som beslutar. Då har Helene Persgren begärt en replik, antar jag, på Kenneths inlägg. Nej, på Åsas. På Åsas. Och efter det tror ni vill. Det verkar som vi pratar olika språk, Åsa. Jag har inte sagt att vi inte ska uppfylla, utan vad jag vill är att vi ska lova att vi uppfyller lagkraven. Och jag tror nog vi kommer att göra det också, men jag tycker vi kan inte ha ekonomistyrprinciper som påstår något annat. För med den här skrivningen som är nu, då ska vi ju inte. Då ska vi ju inte kunna, när behoven uppstår, omhänderta ett barn till exempel. Eller tillsätta extra resurser i skolan. För här står att ekonomin står över verksamheten. Då blir ekonomin ett mål i sig. Och jag tycker det blir fel. Då är det Tony Miller, Socialdemokraterna. Hej allihopa, åhörare, fullmäktige och presidie. Att vi och alliansen har olika syn på budget och verksamhet är ju ganska tydligt. Vi har aldrig haft för avsikt att anpassa budgeten, eller ja,
dra ner budgeten på det här sättet och anpassa verksamheten efter det, utan vi har ju faktiskt försökt att lyssna på förvaltningen och vad de har sagt och tagit ställning till hur mycket pengar som måste in. Jag tillstyrker Christers förslag, börjar med att säga. Jag anser att det måste vara vi som sätter tidplanen som faktiskt ska besluta om budgeten och verksamhetsplanen. Jag anser att det är vi som fritidspolitiker här som ska ha tid och möjlighet att göra en bra budget. Och jag anser att det är vi som måste få förutsättningarna och också driva igenom vår verksamhet som vi vill ha. Det har vi inte i nuläget. Vi håller på med en tredje version på vår budget för att siffrorna ändrar sig så mycket. Nu fick vi reda på att inte målen kommer att komma i tid. Alltså det vill säga, vad hände förra året och hur har vi uppfyllt dem? Så nu ska vi anta mål innan vi har fått förra årets resultat. Det blir ganska knasigt. Årets resultat, ja precis. På det här sättet som vi föreslår nu så kommer vi ha 5 månader till på oss. Och faktiskt göra en bra budget. Det betyder 5 månader till av verksamheten. Och som vi faktiskt ser så är det svårt att säga just nu hur mycket grejerna kommer att kosta, hur mycket verksamheten kommer att kosta, vilka resurser som kommer att krävas och vad som behövs. Vi vet egentligen ingenting just nu om 2016 och ska redan besluta om 2017. Just nu i den här policyn som vi ska anta så säger vi att vi ska ha en månadsuppföljning i februari, maj och oktober. Vi kommer hunnit få med februari egentligen när vi lägger förslaget. För förslaget till kommunstyrelsen ska ligga inne redan innan vi får majs månadsuppföljning. Det kommer att vara en förstärkt månadsuppföljning. Och den är ju för april månad. Det vill säga den kommer till oss maj, juni någon gång. Den får vi heller inte med om vi ska lägga en budget redan i juni. Och den egentligen enda delårsrapporten som vi har i vår kommun kommer per augusti. Så den kommer alltså i oktober i bästa fall. Det är egentligen den första gången som vi kan slå fast att så här ser året ut att gå. Och då tycker vi att då kan man sätta en budget som är relevant för året efter. Vi ser inte kostnader och budget på samma sätt. Det tycker jag är jättetråkigt. Jag tycker att det är vi som politiker ska ta ansvar för hur mycket pengar vi ska avsätta, vilka pengar som måste in och vilka pengar som ska ut. Och vad de ska gå till. Förvaltningen är ett jättebra stöd och det är klart förvaltningen vet mer om den aktuella verksamheten än vad vi vet. Men det är vi som måste få prioritera och vi måste få möjligheten att göra bra budgetar. Och därför så tycker jag att det enda ansvarsfulla vi kan göra är att ta budgeten i november. Tack! Jo, jag har en fråga till. I papperna så står det om kommunstyrelsen snedstreck servicenämnden. Är det servicenämnden vi har ihop med Herrljunga vi pratar om då? Eller är det någon servicenämnd som jag inte riktigt förstår? För om det är den som är ihop med Herrljunga så är det alltså de som fördelar ut våra pengar i slutändan när kommunstyrelsen eller när fullmäktige har antagit budgeten. Och de träffas ju bara en gång om året. Så min fråga är, servicenämnden som man pratar om i det här förslaget, är det servicenämnden vi har i Herrljunga? Det är naturligtvis så, och det är ju en av de servicenämnden som Vårgårda är huvudman för. Ja. Men det är de som träffas en gång om året? Nej, de träffas bara 6 gånger om året.